Liftsol är ett företag i Järfälla utanför Stockholm och vi har specialiserat oss på lyfthjälpmedel till industrin. Vår ambition är att vara bäst på den här typen av lyft upp till ungefär 250 kilo. Här på mässan vill vi främst visa upp vår Baggage Handler 2 som vi har kopplat till den alldeles nya Flexicrane. Och vi visar också upp vår säcklyft, den som vi anser vara bäst på marknaden. Det här är vår säcklyft och det är en standardprodukt. Och den lyfter alla säckar upp till 25 kilo. Stora, små, även papper. Styrning, proportionell styrning, alltså som en gaspedal. Det är mer man trycker ner knapparna, desto fortare går det. Och ingår också lyftsäkring. Så att säga, har man fullgott vakuum så kan man inte tappa säcken och man kan inte släppa i luften heller. Fungerar alltså utmärkt i pappsäckar också. De tar med, till och med säckar med krita. Mycket genomsläppiga säckar. Så det är inga problem, det sitter där. Här är Liftsols Gripton Box Handler 2. Vi lyfter då, som namnet säger, lådor. Men även skivor med det. Box Handler 2 hänger i en vikarmskran. Liftsols egen Flexicrane. Med en vikarmskran rör man sig fritt över hela arbetsytan under kranen. Kranen är fritt svivlande 360 grader. Tryckluften leds rakt genom kranens axel. Så det finns inga hinder för rörligheten. Ni har nu sett två av Liftsols många produkter. Kontakta gärna oss för konsultation eller gå in på vår hemsida för att se fler lyftsystem.